Ja, snart så ska ni få veta hemligheten bakom ett långt liv. Det är Niklas Ekstedt som sitter här, kock och krögar, som har skrivit en bok tillsammans med Henrik Ennart om detta. Men jag tänkte att vi skulle börja och gå tillbaka till när du tillsammans med dina krögarkollegor var här i mars. För då var det ett riktigt hårt och svårt och dystert läge för krogarna. Så här såg det ut i det här programmet då. Eh, krasst så kan man ju säga så här att, att det är inte frågan om vi ska klara oss i dagsläget utan det är frågan om när vi går i konkurs ja, eh, det är svårt att hålla sig för tårar varje dag alltså. eh, många bryter ihop det är nattsvart alltså. mm. har du något exempel på människor som eh, har varit ja, men vi har folk som har jobbat hos oss en diskare som har jobbat hos oss i 5-6 år som är tvungen att avskeda eh, som har ensamförsörjare till sin familj i Rinkeby vad ska jag säga till honom mm. det är jätte jätte, jätte jobb. Marcus, hur är det för dig? Eh, nej men, all, all fast personal är ju eh, korttidspermitterad. Eh, all extra personal är uppsagd och jag har ju en eh, jättestor verksamhet som är eh, festvåning och banketter och så vidare. Så då är det ju allting avbokat och där jobbar jag med kanske 40-50 personer som jobbar regelbundet. Alla är uppsagda, kommer inte få några mera pass. Plus att allting är ju också avbokat. Mm. En väldigt dyster. Och du, var nästan, du hade tårar i ögonen. Ja, nu blir det nästan lite sentimentalare. igen. Hur gick det med den diskare du pratade eh, med? Nej, men De är återanställda nu. Eh, alltså, in, inte riktigt alla, men Vi har låst upp nästan alla permitteringar och nästan all personal är återanställda. Men, eh, vad, och jag tror att september var vi tillbaka på någorlunda nivåer igen. I omsättningsmässigt. Kom, du, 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 vi tog ju dig tillbaka till den där känslan som mm. var oerhört nattsvart. Ja. Vad gjorde du direkt efter? Efter intervjun? Jag vet inte. <jag laughs> du tog det upp igen. Det är en mental fråga också. Ja, men det var väldigt så här, fokusering på arbetet. Mm. Och många krögare, eller alla restauratörer, jag känner som jobbar i den här branschen, vi är ju överlevare. Vi jobbar ju hårt och vi är vana med pressade situationer. Mm. Men, så att min fru hon åkte till Åre med barnen i en månad, och jag jobbade dygnet runt. Och gick igenom alla permitteringsregler, pratade med ägarna, pratade med fastighetsägarna och försökte liksom få verksamheten och överleva. Mm. Och sen stängde vi i juli, stängde vi för att då var alla helt slutkörda och tog semester i tre veckor. Och, och då var vi lite så när vi stängde efter sommaren, så tänkte då får, skulle man lite grann, vi, var lite grann ja, vi får se om vi öppnar igen, mm -hmm. får se om det blir. Men sen då började vi att i augusti började det komma tillbaka. Så vi började se att bokningarna kom tillbaka. och gäster började komma tillbaks. Ja, och sen september så, ja, har vi liksom väldigt Härligt eh, tillbaka. Så jag tror också Vi lärde oss leva med restriktionerna och hålla distanserade genom borden. Mm. Folk började bli trygga med att vi den, alltså finkrogen, att vi hade liksom lite mm. större avstånd mellan borden och så, där. så Så nu har ni lärt er, även om det nu blir fortsätter, att hur man ska ta sig igenom? Ja, det. verkligen. Och jag tror att det har varit väldigt skönt med den svenska strategin i, i den här pandemin, har varit att hela tiden varit ganska betryggande att man ändå har lyssnat på experterna och sagt att det här kommer att vara länge, gör hållbara saker. Mm. Och så har man ju fått tänka som entreprenör och företagare också. Mm. Att Det går inte att göra en kortsiktig grej. Ja. Vi kan inte göra kortsiktiga saker för vår verksamhet mm. för att den ska överleva, utan vi måste tänka sex månader, ett år framöver. Ja. Så jag tror att även om vi har en, liksom en ryggsäck och vi har lån och skulder från, från i våras så tror jag och ser lite ljusare på framtiden mm. nu. Även om det är oroväckande, ni pratade ju precis om det. Ja. Eh, och det är lätt eh, att, att få den där känslan i magen igen, som man hade i våras. Att Men du har en strategi nu, det låter som, som är bra. Ja. Du, eh, det som du har gjort också, du har hunnit skriva, jag fattar inte hur det går till för du har jobbat dag och natt, men du har skrivit mm. den här boken ja. eh, som ligger där, där, där ligger den. Och den och hade vi den precis i, gjort klart faktiskt innan våras kom igång ja. så vi sköt lite på utgivningen. Happy mm. Food Green. Ja. Och du, jag pratade om det här märkliga att vi så programmerade sedan man var liten med att först är det kött, fisk eller kyckling då ja. Och så är det grönsaker. Exakt. Och, ni, och nu får man lära sig att vända på det. Eller Precis. Ta bort och det är ju, Så får jag ju också göra, därför att den stora majoriteten av... Eller inte, stor, inte majoriteten, men många unga kunder som kommer till oss och gäster som kommer till restaurangerna de vill äta plantbaserat och vill äta vegetariskt och har gjort det hela sitt liv. Mm. Och eh, ett sätt för oss att liksom hänga med och se till att restaurangen är kontemporär, det är ju att se till så att vi har ett bra vegetariskt utbud och att vi kan möta den kunden och gästen. Mm. Uh, och uh, när jag höll på med det och jobbade med det så jobbade jag även med Henrik Ennart då, som mm. är vetenskapsjournalist på Svenska Dagbladet. Uh, och otroligt insatt i, ol i forskningen kring mat och levande. Och hur man ska bli gammal. Uh, och hur Exakt, och mm. varför vi åldras mm. Mm. och var på jorden man åldras. <laughs> Längst och kortast. Men, och då, så, då pratade vi om det här med det plantbaserade, det var så spännande att det hänt så mycket med forskningen. Mm. Just när det kommer till välmående, välbefinnande, mental hälsa och vad som händer om vi går över till en plantbaserad diet. Så vi har fokuserat väldigt mycket på det och inte på det hållbara eller alltså, planetens välmående är också viktigt men mm. vi har tänkt att vi ska fokusera på något annat här mm. så det här handlar om plantbaserade men jag ska plantbaserade måste plantbaserade växter helt ja enkelt. växter grönt liksom men som det här receptet jag har med mig idag det är mm. ju inte helt vegetariskt utan jag använder både ost och ägg ska du det säga det så får man ett exempel ja, på ja alltså det här är, är blomkolsfrits med inlagd zucchini med eh, sena på gurkmeja och det är ser ut som hamburgare nästan. Alltså. <laughs> ja. Hur har du gjort då? Ja, det är ju gula hamburgare. du ha, <laughs> <Man>, gula med <laughs> <samtrakat>, <laughs> eller <laughs> Ja, men formen. Formen är en hamburgare. Ja, är det? En alltså, hamburgare. Blomkål? Det ser inte ut som blomkål alls. Nej, det är blomkål med kikärtsmjöl och ägg och parmesan. Mm. Och då kan man få den där smeten som gör Exakt, att kan Exakt, smeten smekar. är god och du har den där umami, den mm. där järngrejen. Mm. Och eh, mina barn hade hade vegetariskt några dagar i veckan i skolan, mm. Och då åt de aldrig. kom alltid hem du vet, med blodsockret här nere och var helt förstörd. Och Då tänkte jag jag så här, Det här. måste jag ändra på. Så ja. att, då började vi laga vegetariskt hemma. Så Inför den här boken så var vi vegetarianer. i familjen Ekstedt. Och Vad var tricket? Då? Tricket var att trycka på med mycket smak eh, och att eh, våga eh, testa nya smaker och vara öppen med det med mm. barnen, mm. och även äta. Alltså det här låter ju ganska självklart, men alla måste äta det. Mm. Inklusive de vuxna. Ja, det de <laughs> de handlar ju lätt i att man kanske lagar någonting till barnen och så ställer man fram det och så ska de få äta det. Och sen så väntar man liksom lite senare så går man själv och äter någonting annat. Utan ät, ät visa gott exempel. Och det, det där som du hade bredvid det var också. Eller det var Sokini. Det här är Ja, just det, men det ja, närmar dig. Ja. Vad gör man med det? Sokin är ibland med en zucchini och tänker, Vad gör man med den? Den är ju eh, tacksam och tillsatt smak. Jag har tillsatt med senapsfrön och en, en inläggning, men den funkar jättebra att sortera och steka i hård värme också. Mm men den är det jag tycker det är, den är jättefin grön Du får man smaka Ja. ja. Gärna, du för att, det är ju så här medelhavskosten. Mm. Henrik har har ju pratat mycket om det. Ja, alltså, jag är och, så och, trött på hans snack. Du, du är du trött på det men jag skrev ner för sig igår hörnstena alltså, jag är gick... inte trött på medelhavskosten men Henrik tjatar om medelhavskosten ja, hela tiden. Ja, för han menar att det är hemligheten När man är frisk och, och blir äldre. Man kan säga så här abs absolut det är det hemligheten för att bli frisk men framförallt så är det där man har forskningsresultat Där folk ja. har levt länge. Mm. Och man kan, för att många av de här dieterna som vi har i väst nu, de går ju väldigt fort och blir mm. väldigt äm, är gott. Smak. Eller? Ja, eller hur? Mycket mm. smaker. Och det är mycket att det är ost och ja. det är lite annat än bara Det är lite bra parmesanost. Parmesanost, måste. <laughs> ja. Vegetarierna mm. kommer ju, veganerna kommer ju mm. hata mig nu. Mm. Men det är, jag säger att det, vi säger green, det är grönt. Mycket grönsaker. Mm. Men nej, men alltså det, den... Äm, Eh, i den medelhavskosten kan man ju titta tillbaks väldigt länge och mm. se hur människor har ätit och levt under en längre tid. Mm. Och det problemet med de moderna dieterna, alla de här dieterna som införs i Sverige eller kommer på trend, det är väldigt svårt att göra forskning i det. För det är så kortvarigt. Det är så kortvarigt och de byter mm. och de ändras och det är väldigt svårt att veta om folk verkligen följer dem. Och när jag skrev ner faktiskt igår eh, mm. de där typ, hörnstenarna, så är det mycket bönor. Ja, ballväxt är viktigt. Jätteviktigt. I, ja. Och sen är det Mm. Och så är det zucchini och, mm. och sådana saker som, Exakt. som det, många står i affär med och vet inte riktigt hur man ska tillreda. Nej, jag brukar säga men det, kyckling vet alla hur man gör. Ja, och det är ju lite märkligt att mm. med grönsaker är ju mycket bredare mm. och det är mycket mer smaker och det finns mycket mer att välja på om man står i en grönsaksdisk än när man står i köttdisken. Mm. Men ändå blir folk mer nervösa när de står vid grönsaksdisken. Mm. Vad är hemligheten till kryddningen? Ja, jag tror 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 jag framförallt att bara göra det. Mm. Alltså, du vet, det, det är ju någonting att man bara vågar prova någonting nytt. Mm. Så ta med grönsakerna hem och laga det. Stå inte och vela, utan handla mycket grönsaker. Och se till också så att, men det är många som hamnar också i, liksom, i en rutin, Mm. Att man går dit och handlar. Och sen, jag brukar säga det. Liksom, istället för att gå genom matvarubutiken i liksom, ge ett S. Liksom, mm. Kör bara en zigzag. <håll> <håll> ja, nytt. Gå runt och titta Eller som lite. din fru brukar säga: att Du tar med, en, köp ja. något gott. Det är, det är liksom Nej, inte så enkelt. Sen, så ja, och du är jättefull. Ja. Ja. Hon sitter hemma och lag, ja. lagt unga och jag jobbar ja. och så får jag alltid text. Ta, ja. Men köp, det är gå gå zigzag så att man inte går samma väg. Ja. Mm. Det är viktigt att inte hamna i rutiner för att mat. Och eh, gastronomi handlar om att äta mycket olika saker. Mm. Testa, liksom, Ät zucchini, ät blomkål, men ät ägg och ät, ät din kyckling. Mm. Men du kanske inte ska äta den varenda dag, utan äta den var fjortonde mm. dag. Och så blanda lite. Jag tror en varierad kost är det viktigaste för både planeten och för vår hälsa. Vad har du lärt dig av den här, att man ska bli så gammal? Vad, man ska äta? vad är det viktigaste? Um, Alltså det, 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 det som har varit mest spännande i eh, det här arbetet med boken och, och mina långa samtal med Henrik, mm. det har varit att eh, det här med att man måste ju ha en hållbar, precis som vår mm. måste ju ha en hållbar diet. Mm. Det går inte, alltså det här med eh, banta eller gå på en diet just nu eller sådär. Det är ganska oviktigt. Det är möjligtvis om man ska gå på en fest och vill vara lite fint i sitt bröllop eller till sin mm. fest eller vad det är nu att man kanske kan gå ner några kilo och vara snygg den kvällen. Men ska man leva länge mm. och ska man följa de här råden som kommer från de här platserna av de fantastiska delarna av planeten de där man, blå blåzonerna ja. till exempel, där man lever väldigt länge mm. där är det ju varierad kost att äta bra hela tiden. Mm. Och skaffa sig en långsiktig plan. En långsiktig plan, mm. Mm. Ja, bra. Det är spännande. Och det finns recept i också. Massvis. Massvis recept så ja. man kan få inspiration. Och så går det zigzag genom affären. Vi ska jag prova idag. Exakt. Gör, det. Gör det. Och färga korgen. matvarukorgen. Och se till så att det är mycket olika färger. det inte så. bara är brun och grå. Ja. Tack snälla och lycka till nu inför ja, framtiden. Det behöver vi. Inför